Så. Det blir tatt. Okej, nu nappar jag. Ja, titta där. Wow. Ja. Och så säger du till mamma att hon betalar i kassa. Mm. Nästa. Hur rycker du det där? Redan. Oj. Ja! Och här kommer en riktig badare. Oj, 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 vad mycket fisk. Oj, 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 oj. Då ska vi se. Oj, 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 oj. Nej! Nej, men Roger. Det är otroligt bra pris, ja. Vet du vad de här kostar egentligen?